Hej mina kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi prata om det absolut bästa. Och nu snackar vi inte saker som är bra, saker som jag tyckte om, utan nu är det det bästa som har släppts 2021. Det här är alltså sminkvideon. Det finns andra videor, det kommer andra videor om till exempel hudvård och så, men det här är alltså det absolut bästa sminket som har släppts 2021. Så jag tycker inte vi drar ut det här något mer, för att jag antar att den här videon kommer bli ganska lång. Det här är liksom the best of the best. Jag rekommenderar det här 100% varenda liten pryl i hela den här videon. Och allting som jag har en reklamlänk till, det kommer jag att lämna nedanför i videon. Så om det är någonting ni undrar vilken, du vet, vart ni kan hitta dem och så, så står allt det nere i beskrivningen. Låt oss börja med någonting som blir reklam för mig själv och Glossgods. Och det är den enda delen i den här videon, den här lilla snippet. Det här är min helt egna palett tillsammans med Glossgods. Och jag släppte den här på Black Friday 2020. Blir det va? Gud, vad är det nu? 22, förra året var 21. Det är det vi pratar om. Året innan det var 2020. Men anledningen till att jag smiter in igen är för att Glossgods har bestämt under 2020 att den här har blivit permanent. Vilket betyder att den här går att köpa forever. Nej, men inte forever kanske, men så länge Glossgods själva tycker att den kommer finnas. Så det är ingen hemlighet att den här borde vara i absolut topp för mig. Jag ska inte tjata mer om min helt egna palett, för att det finns video på den om ni vill se den. Jag pratade om den även i förra årets favoriter, som jag också kommer länka här nedanför. Men det här är min boo. Så mycket kärlek. Och Glossgods har varit on fucking fire i år. Jävlar. Och de avslutade det här året med den största smällen man kan göra. De här två paletterna. Och det, min absoluta favorit är faktiskt Gal on the Moon. Det här är alltså deras nya effektpaletter. Jag tror att hon har tagit in dem igen, så att de går att köpa. Men det här är alltså duochrome paletter som är helt vansinniga. Nu ska jag bara ta tre av mina favoriter. Det här är Jessica Mare, Moonquake och vilken ska jag ta den tredje då? New Moon kanske, den är så jävla fin. Alltså kolla på mina fingrar. Alltså I cannot even, alltså jag kan inte. Jag ska inte swatcha allting i den här videon, för det blir så galet. De har liksom olika duochrome finish. Några är mer flikiga, några är mer skimriga, några är mer utan en bas. Alltså de här är, alltså I cannot. Alltså de här är så himla fina att jag kan inte så. Det här är verkligen effektögonskuggor som går bäst ihop tycker jag med andra paletter. Till exempel Gal on Mars passar ju otroligt. Den har mycket röda toner. Nu ser den här mest lila ut. Jag vet inte, där ser ni mer kanske röda och lite grönt och lite så. Men den här är i alla fall otroligt fin ihop med Incendio. Och Glossgods, alltså den här formulan. Alltså they have to. Det är så att jag vill gråta och skrika till Marielle som äger Glossgods. Att snälla, vi måste göra en ny palett. Och jag måste göra med den här formulan. Så om ni skulle vilja se mig göra en ny palett tillsammans med Glossgods, så hook a girl, hook a sister up så att säga. Gnäll på Marielle, för jag skulle gärna göra en till. Jag vill bara verkligen se att det finns inga direkta jätteplaner på det. Men jag är ju väldigt tacksam över Glossgods att jag fått göra Incendio med dem. Men den här formulan, alltså de är helt otroliga. Så om ni inte har testat dem, så borde ni definitivt testa dem. Jag vet som sagt inte om de är, om den är permanent eller inte. Jag ska slå av lite, jag har en liten handduk i knät. Om den är permanent eller inte, jag vet faktiskt inte, men de är så bra. Vi fortsätter med ögonskuggspaletter. Jag har inte tagit fram så många, jag lovar. Sen har vi min kompis Angelica Nyqvist. Ni vet ju, ni har träffat henne på min kanal när jag tittar på mina vloggar i tid och otid. Hon bor numera i USA, kan ni tänka er det? Den lilla jäveln. Hon flyttade nu vid årsskiftet och jag kommer sakna henne så mycket. Även om vi inte ses så jätteofta, så brukar vi synas några gånger om året. Och det är mig så ledsen att hon är numera över halva jordklotet. Men vi pratar ändå typ varje dag. Det här är i alla fall Angelica Nyqvist. Hon släppte en palett tillsammans med Kaleidos som heter Club Nebula. Och den här är så bra. Jag kan inte svara alls för någonting mer Kaleidos, för det här är det enda ifrån Kaleidos som jag någonsin har testat. Men den här är helt otrolig. Färgkombinationen tillsammans med formulan är helt otrolig. Hela förpackningen är helt otrolig. Den är väldigt, väldigt Angelica. Och den här är helt fantastiskt bra. Så det här är lätt en av de bästa paletterna under 2021. Och jag hoppas att vi får se mycket mer produkter framöver med Angelicas namn på. Även om det inte är hennes egna märke liksom, utan mer collabs och så. För att hon gör det så jävla bra. Hon är ett geni, if I say so myself. Jag älskar den här. Den går tyvärr inte att få tag i längre.
Och jag har inte hört någonting. Jag har dock inte frågat på väldigt många månader. Men jag tror inte att de planerar en restock igen liksom. Speciellt inte nu när hon har flyttat utomlands och så. Jag tror inte det, men jag kan inte svara på det. Ni får tärra henne om det. Ytterligare en favorit som jag tycker förtjänar all kärlek i hela världen är det här. Det här är Wilderness, så här ser den ut. Wilderness palette ifrån Beauty Bay's egna märke. För det första så är de här så billiga. Jag tror inte ni ser dem här. Nu ska vi se. Nej, de är en våning till upp. Jag tror att jag har alla paletter förutom den senaste som Beauty Bee någonsin har släppt, och de här är så bra. Jag älskar formulan på de här. Superkrämiga och intensiva skimmer. Superfina matta skuggor. Fantastiska färger. Och det här är typ den bästa de har släppt. Eller det här är den bästa tycker jag. Som de släppte under 2021. För att den är, jag gillar ju det här blåa, gröna. Men också att mina favorit liksom färger är här längst uppe. Jag älskar den här. Formulamässigt är den helt fantastisk. Och jag älskar den här så mycket. Jag hoppas att Beauty Bay fortsätter med de här koncepten jättemycket mer. De som har släppt den som heter Age of Opulence efter den här bland annat. Och den har så här lila, rika, blåa. Ah, den är också jättefin. Men den här är way up my alley. Tror att den finns att köpa fortfarande. Under 200 spänn. Helt fantastiskt bra. Den näst sista paletten tekniskt sett är en mer neutral variant. Och det här är Anastasia Beverly Hills. Och deras senaste palettsläpp. Och den här har jag fallit för. Åh jävlar vad jag har fallit för den här. Det här är Anastasia Beverly Hills Primrose. Det här är verkligen en neutral palett. Det enda jag skulle ändra på det här är att jag hade faktiskt skippat de här två stora skuggorna. Just för att jag tycker att de tar onödigt mycket plats. Det finns ingen anledning för dem. Och den blir inte lika användningsbar tycker jag. Men jag tycker att den är så fin. Jag älskar att de har släppt det här jävla pluffet som de har haft. Ni vet det här plyschiga. Men den här är så fin. Skimrarna är, alltså, de är vansinniga. Kolla här bara. Alltså, oh, nu har inte jag riktigt fått bort det andra på handen. Jag drog bara av det på en handduk. Men alltså, de är helt fantastiska. Och de matta skuggorna är också helt fantastiska. Lätta att blända, lätta att jobba med. Passar alla, både nybörjare och mer avancerade sminkare. Ja, helt fantastisk. Det här är nog min, nej, nästa är min absoluta favorit. Neutrala palett. Men den här är inte långt ifrån. Formulamässigt tycker jag verkligen äntligen att Anastasia Beverly Hills börjar komma tillbaka lite. Jag hoppas att de kommer släppa mer roliga släpp framöver. Så jag älskar Primrose ifrån Anastasia Beverly Hills. Sen så kommer jag prata om de här i en klump. Det här är de tre senaste paletterna i den här storleken ifrån Natasha Denona. Det är Sendo, det är Glam och det är Retro. Och för er som inte har sett dem här innan, inte har hört mig prata om dem. Det här är min absoluta favoritformula. Sendo ser ut så här, lite mer färgglad men väldigt väldigt dov. Jag älskar de här färgerna. Retro är otroligt vacker, passar på exakt alla. Den är liksom, även om den är lila etc, så är den är ganska kall i tonen. Och det går extra bra ihop med min absoluta favorit. Och jag är lite chockad över att det här är min favorit så mycket. Men jag älskar den här. Det här är Glam. Och det här är den första på väldigt länge. Och då menar jag väldigt länge. Som gör en helt fantastisk kall ögonskuggspalett. Alla skuggor är inte gråa. Men det är de bruna skuggorna i den här är kalla. Eller neutrala mot kalla. Till exempel, jag skulle väl säga kanske att den här inte är så jättekall. Men den är helt klart inte varm liksom och så. Älskar allting med de här. För det första så kan ni ploppa ur de här om ni vill blanda paletterna i sig emellan. Jag gör inte det eftersom jag gör recensioner och swatchar och sånt åt er. Men som en vanlig konsument så är det alltså ganska enkelt att bara ploppa upp de här. Man kan flytta plats på dem som man vill och så. De här är formulamässigt det bästa på marknaden tycker jag. Jag vet att en del människor är så här, Natasha Denona är ingenting speciellt. Men Natasha Denona är någonting speciellt. Det här är liksom, det här är det mest speciella som du kan hitta faktiskt. Jag älskar de här. De är helt fantastiska. Och det är det som jag tänker säga om ögonskuggor. Jag tror att det är alla ögonskuggor jag har. Jag har en till ögonprodukt. Eller jag har lite fler ögonprodukter men som är mer i ögonskuggskategorin. Och det är, jag ska säga, jag har lagt alla i en liten skål här nu. Jag har alla som de någonsin har släppt. Det här är återigen mitt Boo. Nej, jag behöver inte ta upp allihopa. Det finns ännu fler här i. Det här är mina Boo. Från Gloss Gods. Det är deras, vad fan heter de? Powerliner heter de. Jag tappade ordet helt. Powerliner. De har båda släppt de här i år som är typ duo. Ni ser att här är det en ljusgrön och en mörkgrön. Och sen har de hela den här kollektionen med pasteller. Alltså de här är så jävla satans helvetes
Shit vad de här är bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Det finns så mycket fina färger. Jag är helt övertygad om att Marielle kommer att släppa flera färger i de här. För det vet jag att hon kommer att göra. Men de här är liksom, alltså I cannot. De här är så fina. De är så fina och lättarbetade att jag vet inte vad jag ska säga. De är inte heller speciellt dyra och Marielle, eller Glossgolf menar jag, de är ganska ofta typ 3 för 2 eller du vet så på de här. Och det är en så bra deal för de här är helt fantastiska. De är lätta att använda på sin egen hand utan någon ögonskugga och ger fortfarande en jättefin effekt. Eller så kan du ha dem på ögonskugga för att till exempel få en mer neutral look, mer poppig. Eller bara köra på grönt på grönt, på blått, på lila, på jag vet inte. De här är så fina. Rekommenderar lätt och ärligt talat, handen på hjärtat. Jag älskar flera vattenfasta eller vattenaktiverade såna här eyeliners, men det här är de bästa av alla jag någonsin har testat. Det är inte ens svårt, jag älskar de här. Så bra jobbat Glossgods. Och eftersom de ändå är här, jag kan ju ta upp den här. I den här lilla här, nu har jag använt massor av de här sen jag la i dem, så de flesta av mina flärpenslar är faktiskt skitiga, men jag tar upp en hög här. Och det är helt enkelt för att jag har använt dem så otroligt mycket. Det är helt otroligt vad jag älskar Flares penslar. För er som inte vet vad Flare är, så är Flare ett svenskt märke som har liksom ersatt, eller vad man ska säga, Kix Beautys gamla penslar. Eller Beauty Act har väl egentligen det, men det är alltså företaget som äger Kix, Åhléns etc. De har startat Flare. Och Flare finns då att köpa på till exempel Kix och Åhléns. Och kvaliteten på de här är otroliga. Jag tycker designen är helt fantastiskt fina. De har penslar för alla tillfällen, både till ögonen och till ansiktet. Och de släpper också roliga såna här kollektioner. Jag tror att det här var den första kollektionen de släppte. Och den här var så himla fin. Jag gillade den här så mycket. Speciellt den här penseln. Jag hoppas att den här finns sen när de här inte finns längre. Men det här är i alla fall domed multibrush. Den här har jag använt vansinnigt mycket. Jag har till och med två här som ni ser. Jag gillar Flares penslar otroligt mycket. Och vill ni ha bra, prisvärda, lättillgängliga penslar så tycker jag definitivt att ni ska kika in på Flare. För de gör det jättebra. Det finns jättemycket penselmärken som jag älskar. Ni vet att jag älskar Hiccup. De har inte testats för första gången i år. Det är därför de inte är med här i. Och tekniskt sett Flare släpptes väl inte under 2021. Men sent 2020. För de firade precis ett år. Så de räknas definitivt in här. Jag älskar jättemycket andra penslar. Men de här från Flare är out of this world. Och har ni inte testat dem så borde ni testa dem. Mascaror tror jag inte ni blir chockade. Jag har faktiskt två. Jag har en billig och en lite dyrare alternativ. Jag tror inte det är någon hemlighet att Lash Princess mascarorna från Essence är mina ultimata superfavoriter. Jag älskar de här mer än allt själv. Om ni tittar på en tidigare video som heter det absolut bästa ifrån Lyko, så pratar jag om skillnaden på de här. Jag ska försöka komma ihåg och länka den, eller annars kan ni påminna mig så ska jag länka den. De här är så himla bra. Alla de här är inte nya, därför tog jag de tre färgerna som är nya för mig i år. Den här testade jag kanske i slutet av 2020, men still, den är väldigt ny. De här två är helt nya för mig i år som har varit. Och de här är bara så bra, så jag kan inte beskriva med ord hur bra de här är. Och de här kostar på riktigt typ 35-40 spänn på Lyko. Så de här är magiska. Men det finns någonting annat som har tagit min, vad ska man säga, min krona. Det här i slutet av året och jag är besatt. Jag använder ingenting annat just nu. Eller jag, okej, okay, jag använder 5 stycken andra för att jag sitter i juryn för Daisy Beauty Awards i mascara-kategorin. Men, alltså de här. Det här är LH Cosmetics 2 senaste släpp och det är Infinity Power Lash i soft volume och lengthening. Det finns en video som inte är så jättegammal på min kanal där jag testade de här för första gången. Den videon kom ganska sent efter att jag spelade in dem eftersom jag hade semester större delen av december. Så jag har haft de här kanske 6-7 veckor nu. Och jag älskar de här. De här är så bra. Mina fransar, alltså jag älskar borstarna på båda. Jag gillar att kombinera dem. Och då gillar jag att använda volymen först. Nu ska vi se så jag säger rätt. Nej, jag gillar inte att använda volymen först. Jag gillar att använda lengthening först som är den här. Och sen kör jag volymen uppe på. Och de här är bara helt fenomenala. Jag älskar allting med de här. De är lite dyrare. Men jag hade betalat samma pris igen. Jag kommer göra det med stor sannolikhet igen. För de här är verkligen så himla bra. Från LH Cosmetics.
Jag har två stycken till ögon slash brynprodukter. Nej, vi börjar med brynen. Jag kom på att jag har tre produkter. Jag vet inte exakt när de här, två av de här släpptes. Men det spelar ingen roll. Det är under det här året som har, det har exploderat. Om ni har sett på min kanal any amount of time, sett en enda favoritvideo, sett mig prata om saker jag gillar mest, mina höstfavoriter jag la ut, så vet ni att NYX Brow Glue och Anastasia Beverly Hills Brow Freeze är mina favoriter. Brow Freezen är mer eller mindre slut vilken sekund som helst, vilket bryn som helst. Jag har redan köpt en backup och jag har precis bytt ut min NYX Brow Glue. Här är det enda skillnaden på de här är prismässigt är det typ ingen skillnad. Den här är mycket billigare, men det är också två såna här tuber på varje brow freeze som jag använder. Och så prismässigt så blir det typ samma. Och då har inte jag gjort någon sån här jättejämförelse, men jag kan uppleva att det är ungefär samma. Man jobbar med dem lite på olika sätt. Alltså den här brow glueet, jag har glömt göra mina bryn idag. Brow glueet är ju som en bryngelé. Alltså typ, eller ja, en bryngelé, en traditionell. Bara det att den är mycket kladdigare och sen torkar ner. Och brow freezet är ju ett vax, så det är vilken typ av bryn man gillar att jobba med. Men jag älskar båda, de här är så bra. Alltså wow, vad bra de är. Och jag är ju ingen brynpenne fantast, men när jag var i Stockholm innan min semester, det här var ju då också samma veva som jag fick de här från LH Cosmetics, så var jag hos Vass PR, som är PR-byrå för Rapid. Och det här är deras, Rapide är alltså en brow bar i Sverige. Och de har släppt den här. Det är en vanlig traditionell brynpenna på ena sidan. Tänk Browies från Anastasia liksom, som alla märken har. Och på andra sidan så snurrar man av den här. Och det är en tuschpenna liksom, så du kan, förstår du, fylla i som hårstrån i. Alltså den här är helt vansinnig. Jag föll för den här direkt. Återigen här, ni fick videon ganska sent där jag testade den här. Men jag har använt den här. Den här har jag använt. Jag har glömt att göra mina bryn som sagt idag. Men jag har använt den här. Det var för att de här grejerna låg i den här typ lådan som jag, eller korgen som jag har här. Det var därför jag glömde, annars brukar mina brynprodukter ligga framme för att jag alltid använder samma. Men alltså den här är så jävla vansinnigt bra. Jag har den för en deep brown. Och det här är nog, jag tänker inte säga det än, men det här kan vara min favoritbrynpenna. Jo, jag tänker säga det nu. Jag säger det nu, är ni redo? Det här är den bästa brynpennan i mitt liv. Jag älskar den. Alltså deeply. Jag tycker den är fruktansvärt bra. Den här kom sent. Också jättesent. Men alltså den här är så bra. Jag gick igenom vilka eyeliner gillar jag verkligen. Och min ultimata favorit är ju Benefits Roller Lash Eyeliner. Det är den bästa, jag älskar fortfarande den. Det är fortfarande min ultimata favorit. Men den här ifrån Huda Beauty. Det här är alltså deras Life Liner Quick and Easy. Ser ni hur liten den här är? Jag vet inte om ni gör det. Men den här är så jävla liten. Det blir de minsta strecken. Den är så himla svart. Och den är bara så jävla bra. Jag kan inte beskriva med ord hur bra den här är. Jag tror att jag fick den här i deras kalender, eller? Huda Beautys adventskalender. Jag tror det, kanske. Den här är helt vansinnigt bra i alla fall. Super, super svart. Super enkel att jobba med. Jag har pratat om det här tidigare. Den har som sagt strån och inte en fälttipp. Så den har inte torkat ut någonting. Ingenting. Den är så bra. Vansinnigt bra. Speciellt om man har mindre ögon eller vill ha en liten vinge, så kommer ni tycka om den här. För den är så himla bra. Gud, det här kommer bli en så lång video. Och jag hör mig själv säga, den här är så bra. Hela tiden. Men det här är verkligen saker, alltså ni förstår inte. De här grejerna är, de är så bra. Jag har highlighter är vi väl inte riktigt på än. Vad är vi på då, tycker ni? Ska vi fortsätta i ordning? Ska vi ta läppar? Läppar får alltid vara sist, så jag kör dem nu, hörni. Buxoms Plump Shot har jag pratat om i flera favoritvideor det senaste året. Jag pratade om det senast i min Ariana Grande video, att den här är så bra. Det här är den mest plumpande produkten som jag någonsin har testat. Och den gör inte ont. Jag har jättekänsliga läppar med eksem. Du vet, de gör ont, de är torra, de är spretiga. Spretiga, men ni förstår. Men den här är så bra. Det här är alltså ett collagen infused lip serum. Det är ett jättefint läppglans. Jättehärligt, superåterfuktande tycker jag. Eller jag håller i alla fall inne fukten i läpparna. Och plumpa som satan. Svinbra. Det är fin bra, säger jag bara. Det här är en läppprodukt som släpptes också senaste året som jag har tyckt så mycket om. Det här är Ultralip ifrån Glossier. Det här är den
typen av läppstift som ni vet att jag tycker om. Det är alltså ett lågpigmenterat, väldigt, väldigt återfuktande och glansigt läppstift. Det är ju den typen av läppstift som jag egentligen har älskat ända sedan LH Cosmetics släppte deras... Fan heter de då? Ja, där är i alla fall typ 3 eller 4 av mina favoritfärger slut. Så jag behöver göra ett nytt köp på dem. Men jag älskar den här. Det här är färgen som jag visar här, är färgen Villa ifrån Glossier Ultra Lip. Och den här är så fin. Alltså så vansinnigt fin. Det här är samma princip. Det här är ett färgat läppbalsam ifrån MAC Cosmetics. Och det här är deras, jag tog bara en färg. Det finns en färg som är mer rosa. Det är min ultimata favorit, men den är slut. Kan ni tänka er. Det här är Floral Coral som jag har använt en hel del. För de är väldigt lågpigmenterade. Nu ska vi se, där har jag lagt den. De är väldigt lågpigmenterade så du kan komma undan med dem väldigt mycket. Och typ som nu när mitt läppglans börjar försvinna kan jag lägga på lite. Men de här är så bra. Så fruktansvärt återfuktande. Superlätt att applicera. Ändå lite färg så att det ser ut som att man har gjort en effort. Men de är så bekväma, speciellt nu på vintern. Älskar Glowplay läppbalsamen ifrån MAC. Svinbra. Jag vill absolut köpa om den rosa tonen som jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Men den har jag använt så många gånger så det borde ni veta. Trots att inte jag vet det. Nej. Fudge. Det är lugnt. Det var någonting som jag redan hade visat. Det här är och relativt nytt. Någon gång i höstas kanske. Nej. Jag fick dem nog. De här har jag fått ifrån Beautet. Jag fick dem nog i slutet av sommaren. Jag har i alla fall använt den här färgen mest som heter. För det ser jag på. Jag vet inte om ni ser. Men jag ser via lamporna i alla fall. För den här är nästan. Den kanske är en tredjedel kvar. Det här är Beauty Acts läppglans som är som ett serum. De heter Lip Boosting Serum. De har SPF 30 i sig. Jag har Berry Strong, Peaches and Cream och Not So Basic. Och det är den här som heter Peaches and Cream. Som jag har använt så mycket. Den är lite lik i färgen den jag har på mig nu. Korallen. Men lite mer orange. De här är så fina. Så, alltså ni hör ju vilken typ av preferens det är som jag har på läppstift just nu. Det är de här återfuktande, mjukgörande, lågpigmenterade, glansiga grejerna. I'm all about that life. Älskar denna. Sen måste jag också ta upp, även om Fenty Beauty inte är, de här är inte nya, men färgen är ny så jag smet med den ändå. Det här är Fenty Beautys Gloss Bomb i den nya färgen Sweet Mouth. Eller nu är den inte jättelik, eller jätteny längre. Och den här är så bra. Alltså det är ingen hemlighet att Fenty Beauty gör mina absoluta favoritläppglans och nobody can argue with that. Om ni såg mina utrensningar där jag rensade ut massa smink, så pratade jag om det på läppglans. Att jag hivade 90% av allting som jag hade. Jag bara, men jag använde bara de här. Och så är det med det. Svinbra. Det var alla läpp. Nej. Den ultimata favoriten är ju för fan kvar. Det här är den bästa läppprodukten som släpptes 2021. Det här är LH Cosmetics Majestic. Jag tar bara en här bara för att jag ska visa. Det här är alltså Linda Hallberg Cosmetics, eller Cosmetics, kalla vad fan du vill. Det här är just Dusty Pink. Det är en av mina favoriter. Alltså de här är... Det här är lite olikt de andra som jag har visat. För de här är lite mer högpigmenterade, där jag lagt det. Lite mer högpigmenterade. Men superkrämiga. Alltså nu snackar vi superkrämiga. Men de sitter ändå kvar. De doftar det här härliga vaniljiga som jag älskar. Och de här är bara bäst. Det här är mina, ja, kanske mina favoritläppstift någonsin. Och det tidigare vinnaren på mina favoritläppstift innan är också från LH Cosmetics. Och det är deras Fantastic. Jag glömde bort vad de hette innan. De här heter Majestic. Och de andra heter Fantastic. Och de är ju helt fantastiska. De är ju mer det här, du vet, glansigt och lågpigmenterat så. De här är fullpigmenterade men de är så krämiga, så lätta att jobba med. Alltså fantastiska, också fantastiska som krämrås och så. I cannot. Ska ni bara köpa en läppprodukt så tycker jag att det är de här. Och det är allt som jag har att säga om läppprodukter för denna gång. Alltså jag har så mycket kvar att visa. Jag vet inte ens jag ska börja någonstans. Vi börjar väl i ansiktet. Lite oklart om den här släpptes under 2021. Eller om bara jag testade den första gången 2021. Eller om... Det var båda delarna. Det här är i alla fall Prep Talk Smoothing Centella Pre-Makeup Face Mask ifrån Budgie. Det här är min tredje tub. Jag vet att min kollega och vän Johanna Jonsson älskar den här också. Vi ska få se här nu. Det här är alltså en
Jag skulle säga, jag använder den mest som en återfuktande primer. Och det här är alltså en, ni ser konsistensen, eller jag hoppas att ni såg i alla fall, som en lotion. Alltså det här är en jävla dröm under makeup på alla hudtyper. Den dagen jag börjar sminka andra människor igen, om den dagen någonsin kommer, då, alltså, jag blir så glad att jag måste dricka lite. Trocadero. Det här är min My Molimenti mugg. Den är skitbra. Men alltså, det här är liksom, jag vet inte vad jag ska svara. Budgie är ju ett svinhögt kvalitet. Det här är som Flair. Alltså, de som äger Kix och Åhléns har startat Budgie. Och all Budgies hudvård är gjord i Korea. Med andra ord, det är K-beauty. Jag älskar allting som har med den här att göra. Jag tycker jag om jättemycket från Budgie, men den här sticker ut så inåt av helvete. För den här är så bra, och alla de människorna som jag har hört prata om den här, alla älskar den. Den är svinbra om du är oljig, den är svinbra om du är kombo, den är svinbra om du är torr. Den är liksom återfuktande och härlig och ger en fin bas. Men den är inte oljig, den är inte fet, den är helt magisk. Och det är egentligen den enda priming, nej jag har en primer till, men egentligen det här är den enda priming produkten som jag har i min favoriter i år. Jag har ju en hudvårdsvideo som kanske redan är uppe, eller så kommer den. Och där pratar jag lite mer om hudvårdande saker, men jag tycker att den här går under sminkgrejen, för att jag brukar lägga till det som ett extra steg efter hudvårdsrutinen, om ni förstår. Den enda primern som jag verkligen har tyckt om i år, det här är inte nyheten, ni vet det, Milk's Hydro Grip är min ultimata favoritprimer. Den enda som någonsin kan slåss med den är Smashbox Primerizer. Ingen av dem är nya. När jag har hört det där spilet, det är samma sak år efter år efter år. Men den här alltså, den här har också kommit in ganska sent i år, och jag tycker att, eller förra året då, jag tycker att den här förtjänar en plats i den här. Den här är, det här är alltså, för er som inte vet, gud jag kan inte snacka idag. Det här är Beauty Act Hydra Gel Grip Primer. Och Beauty Act är samma som Flair, samma som Budgie, skapat då utav ägaren utav Kix. Och men Beauty Act finns bara på Kix, tror jag. Och Kix, det här är alltså det som ska ersätta då Kix Beauty. Och jag har jättemycket videor på Beauty Act på min kanal om ni vill se. Jag tog ut lite här nu, ska se här om ni kan re ut det. Det här är precis likt Hydra Gruppen, en väldigt väldigt kladdig primer. Man ska inte jobba med den för mycket, precis som Hydra-gruppen, utan så, nu det här var ändå hela min arm för att jag tog så mycket. Den här är så bra, och den är så himla kladdig. Det tar lite stund, jag brukar säga att man lägger på den och sen låter man det vara en liten stund. Då hinner den liksom kladda till sig, men den här är så bra. Får sminket att hålla så otroligt bra. Och jag skulle inte säga att det här är en renodlad dupp på Hydra-gruppen, men det är ett väldigt bra alternativ. Jag ser jättemycket fram emot att testa den här från Beauty Act med fler baser än vad jag har gjort. Men alltså de är så bra, och det är ingen hemlighet att Milk Hydro Grip är min absoluta favorit. Jag hoppar bara till setting spray, för att jag har bara, jag har två stycken setting sprays. För det första så är det kompisen till Milk's Hydro Grip. Det här är en liten flaska, för ett tag sedan så slog jag sönder min stora flaska, så jag har bara en liten resestorlek just nu. Det här är en super lystergivande. Nu ska vi se här, jag har ingen, oh, nej jag kom på att jag får inte ha någon mist idag. För att jag gör ett wear test. Om ni undrar vad jag har på ansiktet, så håller jag på att göra ett wear test på den här supervirala foundationen ifrån KVD Vegan Beauty. Och då kan jag inte ha setting spray, så ni förstår ju testet. Men jag älskar Milk's Hydro Grip. Det här är en super greppande primer. Nej, det också. Men superpreppande, nej. Super greppande setting spray. Alkoholfri om man inte gillar alkohol eller upplever att det torkar ut den. Och den här är så himla bra. En av de bästa lystergivande setting sprays. Och det här är också någonting som är så bra. Det här är en ny flaska som kom i posten igår kanske. För att jag har tagit slut på min första. Egentligen, jag vet inte varför jag måste ursäkta mig så himla mycket. Men jag hade kanske gjort slut på så här mycket. Och sen var det en av mina kompisar som absolut ville testa den. Och då hade jag redan beställt en ny, så hon fick den. Så det är bra så.
Men i alla fall, det här är i alla fall Airbrush Flawless Setting Spray från Charlotte Tilbury. Och jag älskar Charlotte Tilbury. Det kommer för övrigt en video med Charlotte Tilburys nya foundation snart. Jag har beställt den i inspelande stund, så släpptes den idag. Och jag har beställt den så att vi kan göra en recension på den. Men den här är så bra. Verkligen får sminket att hålla otroligt bra. Och mer än så kan inte man säga om setting spray. Det är liksom jobbet. Och den här gör jobbet så jävla bra. 100%. Så bästa setting sprayerna och primerna är korade. Låt mig flytta dem lite åt sidan. Det här är så svårt när man har så lite plats framför sig. Snälla, jag hoppas att 2021 har en större lägenhet att ge mig i år. Stress. Primer, setting spray. Foundation då, där har jag ju tyvärr en hel jävla drös. Jag kunde inte för livet bestämma mig. En av de sakerna som har släppts är Glowish. Det här är Huda Beauty. Men det här är deras underlinje, eller vad man ska säga. Glowish Multi-Dew Skin Tint. Och det här är Fairlight och det är Fair. Fair är väldigt ny, den beställde jag på. Fairlight har varit för mörk så jag har inte använt den så mycket liksom i höst. Mer i somras och så. Och Fair köpte jag nu på Black Friday eller mellandagsfredagen. Jag kommer inte ihåg. Den kom nu i alla fall nyligen. Och den här är så himla fin. Alltså jag har en video på den, då när jag testade den lite mörkare, när den släpptes. Den här är så fin, superfin lyster, sitter jättefint. Hög täckning, men inte för hög täckning. Sitter fint hela dagen, älskar förpackningen. Superfint, välkomponerad, bra färgutval. Huda Beautys absolut bästa produkt tycker jag. Och de har mycket bra produkter. I love them. Men jag har fler saker som vi ska gå igenom. Milks Sunshine Tint. Jag har även den. Den borde vara här. Men jag har inte plockat fram den. Nej. Då fick den inte vara med ändå. Jag insåg att jag hade tillräckligt med concealers. Och så många i varje kategori kan inte vara absolut bäst. Men den är jättebra kan jag säga. Men det här är i alla fall Milk Makeups Sunshine Skin Tint. Det här är den foundationen som jag till exempel hade med mig när jag var utomlands. Det här är den som jag tar på mig alla dagar när jag har bråttom, ska iväg och så. Den här är helt fantastisk. Den är ganska dyr för man får inte se jättemycket produkt. Förpackningen är inte jättesmidig. Men tanken är fin och jag älskar produkten. Finns i helt OK färgutval. Inte superbra, bara helt OK. Men jag älskar den här. Jag har den i den ljusaste färgen. Nej, jag har nog inte den i den ljusaste färgen förresten. Jag har nog i den näst ljusaste färgen. Men jag vet inte, jag tror att jag har skavt av kanske vilken färg det är som jag har på min. Men jag är ganska säker på att jag har den näst ljusaste. Den här är svinbra. Väldigt lätt täckning. Lite solskydd i. Super nice. Den här har ni också sett tusen gånger. Jag pratade om den när jag hade Linda Halberg på kanalen. Jag pratade om det i mina höstfavoriter. Jag har pratat om den i flera andra videor. Det här är en av mina färger. Det här är Bare Minerals nya Original Liquid Foundation. Och det här är helt enkelt en nyflytande foundation från Bare Minerals. Och Bare Minerals basprodukter har inte funkat för mig tidigare. Alltså 0%. Men den här är så vansinnigt jävla fin. Ja, som sagt, hur den sitter på finns flera videor. Om ni bara söker på YouTube, Margareta Gräs, Bare Minerals Original Liquid Mineral Foundation, så kommer den komma upp i de videorna som jag haft den på mig. Bland annat i mina ultimata höstfavoriter, där kalendrarna var slut liksom. De saker som jag älskat mest i höst. Och det är verkligen den här. Den är så himla bra. Det här är den bästa foundation. Alla andra är typ såhär skin tints slash så. Så att jag älskar den. Jag har två stycken saker som jag typ tycker lika bra om av samma anledning. Det här är CCC Cream ifrån Klee. Finns på Glow ID. Och det här är Pures Tinted Moisturizer. Båda de här sitter hela dagen. Jättefint med fin lyster. Låg i pigmenteringen. Alltså de är inte jättepigmenterade. Alltså fulltäckande på något vis. Utan de är väldigt väldigt låga. Båda har lite solskydd i sig. Alltid nice med extra solskydd. De sitter jättefint hela dagen. Jag älskar de här båda två. Och jag kan inte ärligt talat inte säga vilken jag tycker bäst om. Jag har använt Klee så otroligt mycket. Det har varit en så otroligt snackis också. Hela hösten. Och det förtjänar den verkligen. Så de här är helt fantastiska, både från Pure och Klee. Jag har en budgetalternativ och jag tog den här utan att tänka att jag skulle ha ett budgetalternativ. De här är så bra också. Det här är, de såg lite äckliga ut, det var därför jag skakade. Det blir alltid så när foundation står liksom rakt upp och ner. Det här är i alla fall L'Oreal's True Match Nude Plumping Tinted Serum. Jag har Very Light och Light och jag brukar blanda. Very Light är lite för ljus och Light är lite för mörk.
Det här är så bra. Alltså det här är lätt i topp med de andra. Jag älskar inte glasflaskorna, men den här är så himla bra. Passar perfekt alltså. Den har en superhärlig konsistens. Väldigt lätt i konsistensen. Väldigt enkel att applicera. Ja, superfin på alla sätt och vis. Alltså ni ser ju vilken typ av. Det är samma sak som att läppstiften allihopa är same same but different. Och jag kan inte riktigt beskriva vad det är som gör skillnad, förutom att det är skillnad på dem. Skillnaden med den här är att den här är väldigt väldigt rinnig, och den är väldigt, vad ska man säga, ja men den här är mycket billigare än de andra givetvis, men den här är väldigt väldigt rinnig. Det är typ alla de här också förresten. Jag vet inte, men den här är så bra. Jag orkar inte förklara mig. Förstår ni det? Jag kan inte förklara mig mer. Den här är så bra. Så, I love them. Så, L'Oreal's. Om jag måste välja två som jag älskar allra mest. Oj, det måste vara Bare Minerals och L'Oreal'en. Jag tror det. Men jag älskar de andra också. Alltså, om ni sa till mig, du får bara använda en enda utav de här fem resten utav 2022. Då hade jag tagit vilken utav de här som helst och bara, I'm done. I got this. Jag hade tagit alltså vilken som helst, de är så himla bra. Så, it's fine. Concealer då, där har jag tre stycken alternativ. För det första så är det ingen nyhet, och jag har sagt det så länge, men här är så slut, ni ser hur mycket jag skrapat på den. Men jag har varit så himla snål, och sen var det inte på något bra erbjudande under typ så här Black Friday eller på Black Friday eller på, vad heter det? Mellandagsrean, så jag köpte ingen, men jag ska beställa. Jag ska gå direkt efter jag spelat in den här videon och beställa en ny. Det här är Pure's Push Up 4-in-1 Sculpting Concealer, och den har en sån här pion. Det är därför den heter Push Up. Bara en knapp på sidan som den här pluppar upp. Den här är så himla bra. Det här är nog min absoluta favoritconcealer. Får jag bara välja en så är det definitivt den här. Den är verkligen svinbra. Medium, ganska hög medium täckning, men inte riktigt fulltäckande. Sitter jättefint, jag behöver inte sätta den om jag inte vill. Finns i massor av färger. Älskar förpackningen, älskar allting med den här. Möjligtvis kanske förutom priset, för den är ganska pricey. Men det är de andra två också, så att ja, oh, I like it. Sen har jag Tarte Shape Tape Ultra Creamy. Om ni har följt mig lite längre, alltså de första typ så här, 3 åren på min kanal eller något sånt, då vet ni att jag hatat Tarte Shape Tape. Och då menar jag inte att jag ogillar den lite grann, utan jag hatar Tarte Shape Tape med en burning passion. Som inte så. Men den, sen släppte de Ultra Creamy, och den här är jättebra. Jag tycker jättemycket om den här. Det här är verkligen min favorit fulltäckande concealer. Alltså man vill ha en full, den ska täcka allt. Jävla vad den ska täcka. Då är det definitivt Tarte Shape Tape Ultra Creamy. Supertrevlig, superåterfuktande, men den sitter också hela dagen. Och den sista favoriten är faktiskt Tinted Doll Ultra Wear All Over Concealer ifrån Lancome. Och den här är också helt fantastisk. Sitter på sin egen hand. Behöver inte pudra den om jag inte vill. Den täcker både finna och blemmor och rodnad och underögon. Den är riktigt, riktigt bra. Och jag vet inte vad jag ska säga. Mm. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg hur färgerna är i Lancomes utbud, alltså i den här med det, förlåt, jag konstilar. Alltså, om ni inte vet det så har jag ryggskott. Det är därför jag sitter lite obekvämt och lite konstigt och rör mig mycket. Jag har ryggskott och tar värktabletter. Jag känner mig lite loopy liksom, sorry. Men ni tycker att jag är lite konstig idag. Men den här är så jävla bra. Alltså verkligen så bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vill bara få bort de här, så jag tänker använda de här. Det här är 2 stycken ansiktspaletter. Jag trodde aldrig någonsin att jag skulle ta upp en Kaja Cosmetics-produkt i favoritvideo, speciellt inte årsfavoriter, för att jag får ju så jävla mycket skit. Och jag är så jävla trött på att få så jävla mycket skit, men samtidigt har jag insett att jag bryr mig inte. Om någon ger mig skit, de jävlarna ska inte få vinna. Det här är i alla fall, förutom deras BB stick som jag typ ville ta med, men jag gillar dem väldigt mycket som en krämbronser och jag har andra favoriter mer. Svinbra, så är det här Kajas bästa släpp 2021. Och det här är Kajas sommarkollektion. Det här är den ljusare paletten utav dem. Och den här är så fin. Vi har highlighter, vi har rouge, vi har bronzer, contour. Lite typ så här setting powder eller så. Jag önskar att den här, det är den enda. Jag önskar att det här hade varit en ljusare typ brightening powder istället. Och jag gillar att highlighta med matta skuggor väldigt mycket. Men alltså de här är så fina. Jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här, och jag har använt den här så mycket. Jag har haft den med mig, jag har, alltså den här är så bra. Här finns allting som jag kan tänka mig behöva om jag åker någonstans. Och den är verkligen
så himla bra. Jag tycker att den här gjorde Kaja fantastiskt bra. Och den är inte alls på något vis likadan som deras andra ansiktspaletter. Utan den är väldigt unik och jag älskar den. Och när det kommer till ansiktspaletter så har jag också Pures Fair Light 4-in-1 Skin Perfecting Powder. Och det här är då highlighter, blush, bronzer och translucent powder. Och jag älskar, sa jag rätt? Nej, highlighter, blush, bronzer, setting powder givetvis. Den här är jättebra, det här är också en sån här palett som jag jättegärna har med mig. Ni ser ju det, att jag använder den här en hel del, eller jag hoppas att ni ser det. Det här är också en sån här perfekt palett, jag har alltid den här. Den här ligger ofta framme på mitt sminkbord för den är liten och kompakt och lätt att flytta på liksom. För att kunna sminka mig snabbt. Så den här har verkligen varit sjukt mycket använd i år och jag tycker att den är så himla bra. Verkligen. Jag har Rouge Highlighter Bronzer kvar. Men jag insåg att jag glömde att visa den här. Det här är ju min ögonskuggsbas för... ja, ögonen. Det går bra nu. Oh, det här är min favorit ögonskuggsbas från 2021. Ni vet jättelänge att min favorit har varit... Jag hade den ju här nyss. P. Louise Eyeshadow Base. Men alltså den här från Revolution är så bra. Och jag kan också meddela att det finns en till favorit som jag älskar och använt så mycket. Men jag får inte visa den än. Och det gör mig också jätteledsen. Men så fort jag får visa den så ska jag visa den. Men jag älskar den här Revolution Ultimate Eye Base. Och den är så billig. Tyvärr är den så svår att få tag i. För att den är väldigt populär så den säljer slut direkt. Men jag ska länka den här och hoppas att den finns i lager. Men det här är min favorit ögonskuggsbas. Jag har använt så mycket i år. Alltså löjligt mycket. Highlighter, bronzer, rouge. Jag har faktiskt ett puder också. Jag är ju inte en jättepudrare. Jag gillar ofta puder, men jag älskar dem sällan. Det här däremot, Charlotte Tilbury, alltså ni ska se hur den här ser ut, kolla den här stackaren. Han är sönder på alla håll och kanter och det är för att han är med mig överallt typ. Om jag åker någonstans då är det den här som är med. Och som sagt, jag har gjort en Charlotte Tilbury video, eller jag har beställt saker till en Charlotte Tilbury video. Men pudret var i backorder, alltså det var slut i min färg för att jag har den i fair. Så jag hoppas att jag får tag i en snart innan den här är slut. För att ni ser inte lite kvar i den här. Jag tar inte så väl hand om den för att den är snart slut. Men den här är så bra. Det här är det bästa pudret på marknaden. Punkt för torr hud. Sen är det då bronzer. Rouge här lite kvar. Bästa krämbronsen, jag har tre stycken. För att jag kan inte bestämma mig. För jag använder de här så mycket. Men jag tror att den ultimata favoriten från år måste vara Anastasia Beverly Hills cream bronzer. Och jag har använt den här, jag vet inte om det syns. Du vet, sån här, det här är som endless hål. Man kan använda de här varje dag och ändå så syns det inte. Men den här är helt fenomenalt bra. Älskar färgerna, jag har den i Sunkist som är den ljusaste. Jag älskar färgerna. Jag älskar hur de är att använda. Krämig, lätt att applicera. Enorm förpackning så den kommer liksom hålla för alltid. Jag älskar Anastasia Beverly Hills. Det har varit mitt favoritmärke så länge jag kan minnas. Och den här är bara så bra. Det är min favorit. Jag har också en kräm foundation egentligen ifrån Lancome. Men den här använder jag som bronzer. Det här är deras Tinted All Ultra Wear i bisk. Och jag har skrapat av den nämligen. Jag har använt den här så mycket, typ halva. Och den här är bara så bra. Den här är ganska ljus. Alltså den är inte så jävla ljus. Den ser bara så ljus när jag gör så här. Men det här är typ en så fin. Man behöver otroligt lite eftersom det är en foundation. Så sträcker den ut sig otroligt mycket. Men den här är så mjuk att jobba med. Det här är mitt favorit stick bronzer. Det är därför den fick vara med. Men den är verkligen så bra. Och sen har jag krämbronzer också i ett billigt format. Och den här vet ni också att jag pratat om. Inte bara i betalda reklamsamarbete med Makeup Mecca. För ni vet att jag älskar Makeup Mecca. Men också i ändlös andra videor. Det här är Makeup Meccas cream bronzer. Det enda som är dåligt med den här. Jag älskar allting med den här. Det enda som är dåligt är att den inte finns i fler färger. Alltså jag önskar att det fanns i fler färger. Jag ska se om jag kan få upp lite grann. Den här är ganska mycket mörkare. Än min vanliga om man säger. Men den bländar ut fantastiskt vackert. Och den är mjuk och lättsam. Sitter bra hela dagen. Jag har inga gnäll överhuvudtaget. Förutom att jag önskar att det fanns fler färger. Och det gör jag med mycket av Makeup Meccas produkter. Att jag önskar att det fanns fler färger. Men den här är bara så himla fin. Så lätt att jobba med. Nu ser det ut som att jag har bajs på min handled. Jag har en puderbronzer. Och that's it. Den här vinner så överlägset mot de andra att den förtjänade inte att finnas fler. Det här är Huda Beauty's Glowish. Jag har i 02 medium. Alltså de här är... excellent. Alltså excellent. Den här är så jävla satans pissbra. Att jag kan inte beskriva med ord hur bra den här är.
Det är inget skimmer i den, men den har också lyster. Det är inget glitter, men den har också lyster. Den är absolut inte matt, för den har lyster. Alltså jag kan inte, den här är så bra. Sitter hela dagen, älskar den här. Hela glowish rangen har de gjort så jävla bra. Jag hoppas att Huda Beauty fortsätter med den, för de har gjort det så bra. Rougen som de släppte i den här har jag tyckt om, men jag har inte älskat. Eller jo, jag har tyckt om dem mycket, men jag har liksom inte, ja, nej, men jag har inte älskat det liksom. Rougen som jag har valt för året i alla tre krämrouge. Jag älskar krämprodukter, jag använder otroligt mycket krämprodukter. Och det här är typ en hybrid mellan kräm och rouge. Eller kräm och rouge, kräm och puder. Det här är Isadoras Nature Enhanced Cream Blush. Och det här är min favoritfärg som heter Soft Pink. Och de är liksom, den är som en kräm, om ni ser. Men den blir en puderfinish på ansiktet, och den här färgen är bara så fin på mig. Jag älskar den här så mycket. Jag har flera andra färger som jag tycker väldigt mycket om, men den här färgen är någonting väldigt speciellt. Det här är liksom, this is where it's at. Jag älskar den här, den är så fin. Och Soft Pink är så fin på mig. En annan är Work ifrån Milk. Milk har ju gått till de här små sticken nu. De gör inte de stora längre. Och det här är deras lip och cheek. Jag tror att bara att det heter stick, det står inte här. Och det här är i alla fall i färgen Work. Jag kan swatcha den här nere. Nej, gud, ni ser inte ett jävla dritt. Den är så vansinnigt fin i alla fall. Jag vet inte hur jag ska kunna visa er, men de här är verkligen så bra. Älskar stickformatet, älskar att de har gått över till de här mindre storlekarna. För ärligt talat, vem fan i helvetet tar slut på de här stora sticken? Och det förstod ju Milk Makeup också liksom. Så jag älskar dessa så himla bra. Och Work är min absoluta favorit. Det här är faktiskt, jag har haft ett sånt här i stort stick. Men när jag fick ett litet så slängde jag det stora. För att jag inte ska, vad heter det? För att det inte ska bli confusion med er. Vilken storlek det är som finns att köpa. Så jag har den där. Och sen är det en superfavorit från Rare Beauty. Det här är Rare Beautys flytande blush i Joy. Och de här är vansinnigt pigmenterade. Alltså nu, oh gud, nu tog jag blush för 16 personer där. Fruktansvärt pigmenterade. Alltså jag tror inte ni förstår. Vänta nu bara här. Jag duttade alltså. Nej, ni ser inte. Alltså de här är så fina. Och den här färgen är, alltså färgen för sommaren för mig. Jag älskar de här. Sitter hela dagen. Har du applicerat de här rougen så går de ingenstans. Alltså noll. Måste du jobba ganska fort. Du får inte jobba för pigmenterat. Gärna med en stippling brush först. Alltså någonting som är mer så här. Alltså mer med hårstråna utåt. Alltså inte så tätt. Och sen med en svamp eller så. Men när du väl har fått till tekniken så är de flytande rougen ifrån Rare Beauty är fenomenalt fina. Jag har tre stycken highlighters också, en är typ helt slut. Det här är återigen Charlotte Tilbury. Det här är Charlotte Tilburys beauty wand i, ja, det står här men jag kan inte se. Spotlight. Och jag älskar de här, oj nej, jag har glömt att stänga den här. Shit, den har som en close här. Nu är det highlighter i hela locket. Vad ska jag nog stänga den då? Upsi, det här är så fin. Superfin även på puder kan jag säga. De flesta highlighterna i krämform är inte lika fina över puder, men här är så fin. Och det är samma sak faktiskt med Essence Moonlighter Cushion ifrån Klee. Det här är alltså en det här är alltså en highlighter i ja, ni förstår, i ett sånt här format. Jag vet inte, jag ska visa hela, jag är full med grejer nu. Men det här är, den här är minst lika fin. Jag har den i Gunting Buff. Och alltså de här är fan lika så. De är så lika, men jag älskar de här. De är så bra, lika trevliga. Superintensivt glow om man vill. Supermjukt om man vill det. Sitter jättefint över puder, över kräm. Superfint. Och den highlighten som jag har använt överdrivet mest det här året i puderformat, det är också Huda Beauty. Och det är deras nya highlightpalett. Och det här är Light Glow Obsessions. Alltså jag har använt den här så många gånger. I typ varenda julkalendervideo på hela hösten har jag använt den här. För det här har varit min go-to. Jag tycker att den här är jättefin. Jag gillar också att gå in med den här rosa tonade typ lite över blushet. För att få en lyster på hela kinden. Det här är en helt magisk produkt. Och nu orkar inte jag prata mer. Eller i ärlighetens namn så orkar jag inte sitta mer. Min rygg is killing me. Men jag hoppas att ni har tyckt om mina 2021 sminkfavoriter. Glöm inte bort att jättegärna dela med mig av dina ultimata favoriter nere i kommentarsfältet. Det betyder jättemycket för mig. Tack för att ni tittade på dagens video. Och sen så syns vi igen i min nästa video.